Vad kan man säga om branschen, den ni alla vill in i, men i ert hjärtas djup då föraktar? Om jag säger Fanny och Alexander, då tänker ni på den fantastiska Oscarsbelönade filmen som Ingmar Bergman gjorde. Och jag tänker på det jobbet jag hade som passare när jag råkade spilla ut Herr Bergmans svartvinbärssaft över hans Mariekex. Därför står jag här. Så det gäller att lära sig att inte göra samma misstag, att lyssna och att lära. För att citera Samuel L. Jackson, som såg detta inramade citat på ett kontor på 20th Century Fox. Remember that the toes you step on today may be connected to the ass you have to kiss tomorrow. Branschen är också marknaden, och marknaden är publiken. Och jag säger fucking Åmål, 900 000 biobesök. Jägarna, 800 000 biobesök. Hjärta av sten, 300 biobesök. Och allt detta leder då fram till det dokumentärfilmsprojekt som ni ska göra. Den beställning, det uppdrag som ni får av mig. Och de ligger här i. Här ligger titlar, ämnen till de dokumentärer som ni ska göra. Så ni drar bara en lapp ur den här skålen och så får ni det uppdraget, den beställningen. Nöjesguiden. Skansen. Spybar. Nobelvägen. Var ligger det någonstans? Det är Malmö, stockholmare. Fågöra! Hata svärsen! Hata svärsen! Sätten! Ursäkta, är det här grannstationen? Ja, vadå då? Ja. Mitt namn var Sören Hammarkvist och jag ringer från Helsingborg. Ni har säkert fått information av min lärare. Jag ska göra en liten dokumentärfilm om Nobelvägen i Malmö. Och... Jag ses utanför grannstationen imorgon klockan 12. Hallå? Hallå? Tjena. Nej, tjena. Hallå. Är ni två som ska vara med i dokumentärfilmen? Dokumentärfilm? Vadå för en dokumentärfilm? Ja, spela in en film, vad kul. Ja, jag ska spela in en dokumentärfilm om Nobelvägen. Det är inte ni två som ska vara med i den. Nej, vi ska till Lund och tenta, men fan, det låter kul alltså. Ja, då är det ju fel av mig då. Be om ursäkt. Ja, men säg till om du behöver hjälp med statister eller någonting. Alltså, det är ju kul att ställa upp. Jo, men det ska jag göra. Jag har det så bra. Lycka till. Hej, hej. Stockholmare! Ni vet alltså ingenting? Vi ska göra en dokumentärfilm. Ja, vi ska träffa en stockholmare, är du? Ja, fast jag är inte från Stockholm, jag är från Helsingborg. Och så men... Stockholm. Ja, vi ska göra en dokumentärfilm om Nobelvägen. Var inte där jag pratar med i telefon? Ja. Okej. Okay. Vi ska filma den på äkta Super 8. Blir det ingen riktig film då? Jo, det blir nästan som en riktig film. Det blir riktig broadcast quality. Ja, nej, men jag hade tänkt att ni skulle kunna guida mig lite grann, i och med att ni är veteranerna på området. Ja, det är lugnt. Ja, vi kan dra till Bogart, inte ett steg längre. Vadå Bogart? Vem är Bogart? Fan, du är helt varm eller? Det är fan pubben nere på Nobelberg. Dalaplan. Har du mött något nu igen? Han har alltid varit öppen. Gäller att kunna lösa några, vet du väl? Okej, men om det ligger på Dalaplan så är det ju lugnt. Då bestämmer vi det, att då går vi dit. Men vad gör ni annars då? Vad jobbar ni med? Jobbar ni här inne på grannstationen? Nej, fan. Jag kan inte jobba.
Ja. Vad gör ni då? Ja, och jag pluggar i Lund, läser högskola. Okay. Ja. Ja. Vad jobbar du med då? Ja, jag är programmerare. Jaså? Ja, visst. Jag har såna stora datagrejer. Jo, jag är från doktor i Lund. Okej. Okay. Fin stad. En samordnare på Hem och skola. Bra då. Ja. Ja. Ja, men då går vi då. Folköl. Men för fan, slut. Kom nu. Vad är för något skit? Det här är inte Nobelvägen. Stå på Nobelvägen. Kom för fan. Varför dricker du inte nu? Nej, det är inte. Här har du hela jävla Nobelvägen. Hela fucking vägen. Det är helt fantastiskt. Det är visst fan är det. Det är Malmö. Ska ni inte säga någonting? Liksom, det måste ju finnas enormt många spännande anekdoter om Nobelvägen. Fan, det är bara en rak, lång jävla väg. Det fanns en allé i mitten för länge sedan, men den högg de ner. Här går hororna sen på kvällarna. Thailändskor, negrar, svarta som vita. Vad du vill ha? Ja, och stockholmare. Sätt där inne. Vadå? Ja. Är det inte där han håller till? Jo. Där inne bor en zigenare. Han tatuerar dig för, ja, en limpa cig eller ett pack folköl. Akvariepiraten? Nej, för fan, du ser väl städmaskin. Har du grejerna? Alltså, vad fan bor du? Bara man säljer pundar och sånt i Malmö. Finns det inget? Fan, ett riktigt jobb, fattar du den? Kolla här. Håll den. Kolla här. Det är fan vad du får gjort i Malmö. Var det väldigt snyggt? Ja, det är väldigt snyggt. Vad är det vi tittar på för någonting? Det här är riktiga jobb. Inte sånt ikon och spray som ni har där uppe i Stockholm. Det är fan bara ett gammalt bord. Du, där sitter man och dricker kaffe i pauserna. Inte som espresso house och en sån skit ni har där uppe. Och det är inte så cool. Du, istället för 10 mm kamera, jag tänkte... vad skulle du säga om att köpa en sån här riktig AV-kamera med sån här digital zoom och autofade och liksom alltihopa såhär. Snygg kartong. 2000 spänn. 2000 spänn! Vad säger du? Ja, men det är väl inte... Det går väl inte? Säger 1500! Men det kan ju inte ge 1500 för en kamera heller. Kolla, killen har aldrig filmat med en kamera som inte är tejpad. Vad fan säger du? Vad fan är det? Vadå 15? Det är bra. Lyssna på honom! Lyssna på honom! Han har köpt en sån. Det är bra grejer. Jag har en sån skit. Men det måste vara stöldgods. Det är ingen som kan köpa en kamera för 1500. Vad fan säger du? Då skiter vi väl i det. Vi snackar inte med honom. Fan vad varmt det är. Riktigt. Äckligt varmt är det. Vi har inte ens kommit i närheten av Nobeltorget. Det tar aldrig slut den här vägen. Stockholm, vad fan är det för jävla idé du har? Det har vi en strand efter varje 10 meter i Stockholm. Vatten. Saltkör. Kassan är tom! Ja, men slå. Ja. Den är tom. Det är för jävligt. Så du är glad för det, va?
Måste köpa mer. Vad hittar vi? Nej, vi flyttar ju. Man kan väl inte köpa folköl här? Det är ju ett industriområde. Vad fan är det här? Folköl! Folköl! Hej, du, stockholmare. Här ligger halva jävla Malmö och ruttnar. Nobels kyrkogård. Vad är det egentligen för mening med att ha en sån här jäkla resor som kostar svinmycket till Ibiza och såna skit? Sitta på strandpromenad. Här har vi vår egen strandpromenad. Nobelpromenaden, här finns bärs. Det är sant, de är så korkade. Brudar. Slösar bort sina surt förtjänade suspengar. De kan sitta här med oss. Fan, det börjar bli jobbigt här nu. Kan vi inte skynda på lite? Alltså, det är så jävla onödigt att sitta och sunka. Tiden bara rinner iväg. Fan, njut nu av Nobelvägen. Här är det fan bara en gång i livet. Njut. Slappna om. Hej. Du vet väl om att jorden kommer att gå under om 24 timmar. En komet är på väg precis just nu av en högre makt för att förinta jorden. Det spelar ingen roll. Malmö och Nobelvägen kommer ändå alltid finnas kvar. Det här huset byggde min far med sina bara händer. Han körde flockmoppe fram och tillbaka till kalkbrottet. 3 års tid. Regnet piskade och snön haglade ner. Han körde bensinen till slut och han ledde moppen dit. Och de andra, de hade bilar och sånt, men de ville inte låna ut dem. Och sen så pajade flockmoppen. Ja, då bar han ut den där och bar tillbaka kalken. Och en vinter så var det så kallt att hans händer, han hade inga handskar, de förfrös till is. Och då högg mussan av dem. Det är ju skitball idé! Vadå? Flakpoppe! Inse hur bra det är! Du kan liksom, du har plats att lava några polare, jävla massa folköl. Och liksom så kan du köra iväg så det blir fest och det bästa är. Ett trehjul som kan inte ramla. Och polisen kan inte ta dig. Och det är bara en jävla moppe. Du är ett geni! Nej, det är du som är geniet. Ja, det är det. Fan vad du snackar. Inte fan vad det är din farsa som byggde detta. Du fattar du väl? Kanske inte. Jävla skitsnack. Kanske inte det här huset ändå. Det är alldeles för fint. Ja, det är ju tegel. Detta är fan Malmös finaste pizzeria. Det är bra också. Det är skit. Det är bra. Det är bra. Grabbar. Välkomna in. Tackar. Tack. Tjena. Här är klart. Stammisar här. Tjena. Stammisar. Vi stammisar hittar det i på många år. Ja. Välkomna. Tjena. Välkomna. Hej. Hej. All right. Oh shit, fan, det är skitvarmt. Det är fan skitskönt att du håller i dem då. Ja. Folkis. Du väntar här. Varför ska jag vänta? Ingen öl utan pizza. Du ser den här kiosken, där sätter vi oss ner. Grillköket, kan man sitta där då? Ja, fan, det är klart man kan. Sitta var fan du vill i Malmö. Ja, det kan man. Vad gör ni här? Inte köpa, inte sitta. Ge dig nu!
Fan, var ju du som sa att man kunde sitta var som helst i hela Malmö. Nej, men det är väl ingen som vill sitta där borta. Nu såg du själv, det var ingen som satt där med den jäkla bananen där. Fattar du, en jävla neger ju för fan. Alla jävla negrar är rasister, fan. Släpper inte dit någon vit där. Vad är det? Fattar du? Inte så att det är ni som har lite rasistiska åsikter. Fan, titta lite högre upp så är det de svingar sig mellan balkongjävlarna. Va? Malmö har en sån mörk sida, fan trodde du? Den heter Nobelvägen. Men kolla fan ju, det är ju gamle osten! Tjena Pino! Tjena Martin, det är det, bara fett själv då! Det är bra. Tjena. Vem är du? Nej, jag... Det är en jävla... Han gör en dokumentär om Nobelberg. Ja. Ja. Köp något till det här då. Metan. Varför vet du fan? Man. Bättre än din skit du inte lyssnar på när vi är hos dig. Du, detta är riktigt fett metan, det vet du va? Ja, det är bättre än ditt jävla skräv. Det funkar inte hos mig i alla fall. Nej, det vet du. Ja, du... Ska jag berätta också? Kommer jag inte till den här fjanten här gör dokumentär om oss, så att vi får dra oss vidare. Det är Nobelvägen! Ha det riktigt bra! Fy fan! Så är det hippie-lunar. Riktig anarkiknäs. Går till Möllan ska du se, de taggar ner med sprayflaskorna och sprutar ner med veganskit. Rädda våra djur, rädda apejävlarna, åt helvete med dem. Ja, är... Du skulle gjort en dokumentär om Möllan. Ja, det kunde du gjort. Har det kanske blivit en film? Nej, jag tycker inte det. Vill du inte hamburgare? Nej. Vadå nej? Varför inte det? Vadå nej? Det är synd om djuren. Bananade. Vad är det här för någonting då? Det här, min fågel. Det här är Nobelvägens. Nej, det här är Malmös hjärta. Alltså, om du tänker dig så är det som om du har Nobelvägen här som en lång jävla slane, riktigt dase. Så är det pungen vi står på. Det är Malmöpungen, Nobeltorget. Jag tror jag skulle behöva gå upp och söka toaletten om bryta nu. Det är dags för det. Fan, pissa i fontänen, det brukar vi göra. Det är inget annat som rinner i den än piss ändå ju, för fan. Nej, jag tror att jag behöver uppsöka en vanlig toalett. Gör du det, idiot? Sån puckor. Sätt det. Är du klar nu då? Ja. Och känns det bra? Nej. Nej, då drar vi då. Fem spänn på en plankstek. Nej, det är inte så att det är fem olika varianter. Fan vad du ska vara viktig. Ja, det finns ju alltid Nobes liksom. Det är Sveriges enda folkölspub. Sluta för fan, det är helt sjukt, det är 28 spännande. Vad fan, tänker inte du eller du bara alltså? Men inse alltså, den här gatan är oändlig. Ja, det den kan... tar ju aldrig slut. Fan, skulle det inte vara gott att sitta ner och ta en liten? Jo, det skulle varit jättegott, men det har inte ens Jack Vegas där. Och vad är där på Bogart? Ja, det är Jack Vegas. Ja, men det är långt. Jag tycker vi tar här. Nu hade vi faktiskt bestämt att vi skulle, vi har gjort ett avtal att vi skulle till Bogart. Det får ni faktiskt hålla det. Vi står för det ju. Ta sig i Stockholm, Antonio. Ja. Okej då. Då blir det Bogart. Men då betalar du mellanskillnaden. Ja, det är bra. Ja, men det blir ju ändå 20 spänn, tycker jag. Det blir det ju. Vadå mellanskillnaden? 20 spänn per man. Det betalar du. Men vadå mellanskillnaden? Nej, det låter bra. Är det inte så att det kostar 15 på Bogart? Jo, just det. Ja, men kan vi dra någon? Det var en liten pojk. En liten pojk? Ja. Frågade han ju sin farsa så liksom. Vad är en vagina, farsan? Ja, du vet, det är brudarnas snopp. Det är den de pissar. Ja, vad är fitta då? Ja, fan, det är resten av kärringen. Kolla! Han är oas! Nobelsjön. Filma Nobelsjön istället. Ska vi... De här är slut nu. Ja.
Gå in och handla lite. Malmö, det är parkernas stad. Vet du vad den här parken heter, Stockholmarjävel? Helsingborg var det faktiskt. Det heter Jesusparken. Jaha, men varför heter det Jesusparken då? För att det har varit hantverk så jävla bra i den här jävla hårfittan. Vad säger du? Fan, vad skojar bara. Ja, jag ser till när ni klarar det så filmar jag lite så länge. Du där borta, vem sysslar du med? Nej, jag bara spelar in en liten dokumentärfilm här. Ta filmen om den. Men jag filmar inte dig. Sluta filma, fan. Ja, vad fan, kom nu Stockholmarjävel. Fan, inte filma oss. Varför kan man inte sitta och slappa här i Malmö längre utan någon jävel ska komma och trycka upp en kamera rakt i nyllet på en? Vad är det här? Du? Vet du vad det här är för en park? Nej. Det är kamphundspark. Vet du varför den heter det? Nej. Jo, det är därför att du passar så jävla bra in där. Du får ut den här loppiga hundajäveln. Ja, det gör inte du va? Nej, hundajäveln. Här Malmö behöver inga jävla fucking kamphundar. Det är vi som är strejdisar. Och vänta en stund till ska du säga när de börjar tugga pradga. Jävla! Vilka fina små hus. De ger du fan i att filma. Det är inte Malmö. Det här är Malmö. Ja du, det här är kuktornet. Ett monument över hur mycket stake det finns i Malmö. Men vad är det här för någonting? Är det någon form av vattentorn eller cistern? Kan du väl fan ta och skita i det? Jävla kuktorn. Så, här. Håll den. Och ett papper här du ska fylla i. Vad är nu det här? Det är sån närvarointyg från gränsstationen. Här står ju 8 timmar. Vi är fan knappt ute 3,5 timmar. Kan du väl fan du ta och skita hur länge vi är ute? Nej, men det kan jag väl inte. Det är ju inte sant det här. Du kan ju suga med någon jävla länge vi är ute med de bögarna. Det är fan inte ditt bekymmer. Vart skriva på skit? Ska du ringa dit då så tjalla, hora. Skriv på för fan. Okej då. Om ni följer med till Dalaplan så skriver jag väl på det. Kolla, valkarna bara ligger och flödar i värmen. Ja, det är äckligt alltså. Ja. Det är dubbelmage på ena kan köra med segelbåt i svetten där. Vems fel är det att vi måste titta på det här? Ja, men vafan, sluta nu och putta. Ja, det är äckligt. Men fan, kan inte hålla på så här. Hoppas du har det riktigt gött. Shh, idag. Ja, men vafan, man kan inte hålla på så mot människor. Det är ju fan... Vad människor? Fan ett djur. Ja, jag skiljer att människor och sånt. Punghelvet. Tycker jag. Fan, det är så jävla. Det börjar bli obehagligt här. Ja, alltså. Ja, du ska få se på obehagligt. Men kolla här. Det är vad ni stockholmare har gjort mot Malmö. Malmö högskola. Vad fan ska det likna? Det är som pisset bara rinner ner, bara flödas ner till Malmö. Stockholm, Göteborg, Lund och så Malmö. Där kommer allt stanna, verkar det som. Ja. Men blev det vårt fel? Det? Jo, det borde heta Stockholms bögskola. Ja, lätt bögskola. Det är ju för fan, det är skit. Vad fan är det här? Det är världens bästa sprit i Malmö, okej? Okay? Jag tror inte du ska ha mer sprit. Ja, men det är för fan bara ett mellanstopp, okej? Okay? Raglar ju fram och tillbaka. Raglar en, och fan inte sett hälften. Kolla, nu ska vi ha sprit, okej? Okay? Ja. Alltså, vad säger grannstationen om? Vad är det som sagt om grannstationen? Vad pratar vi om på bänken? Kolla, får du fan bjuda, okej? Okay? Ja.
Ska jag bjuda? Eller har du ingen budget? Det är en jävla B-film vi spelar in, eller? Jävla piss, är det. Det är en skolfilm. Ja, men bjuder för fan bara så vi får du hinka upp slantarna. Ja, ni kan få några 10. Jävla... Nej! Men kan han släppa då för fan? Tack ska du ha. Ja, var inget. Men vad fan? Han bytte ägare. Men det är inte helt kört, okej? Okay? En har polat till mig, Malmös finaste. Som vi försöker kan dra till, skaffa lite bränna om vi vill. Men mina pengar då? Men, kolla, fixar du spriten hos dem, får du dina pengar då, okej? Okay? Löst. Alltså Malmö, det är en kanonstad, alltså. Det är schysst som fan. Spelar du, lirar korten åt rätt håll, så ordnar det sig, sköter dig själv, inga problem. Schyssta killar är det. Men om du börjar strula fan, kommer de skära fan kukan av dig. Här är det, andra våningen. Får du fan ställa upp, pajat hela dagen vår fucking dag idag. Du får en chans till, det är andra våningen och så... Möller. Står Möller på dörren. Det är inte Möller de heter. Nej, de heter inte Möller. Nej, men det är in där du ska, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Fixar du detta så kan du få tillbaka pengar. Då du, knacka inte på dörren. Ring, bara nej, öppna. Nej, på helvete. Bara öppna och gå rätt. Det är mörkt så, men det är lugnt. Känn dig fram. Akta dig på hunden. Ja, och så tala tyst när det är där, för de tycker inte om ljud. Ja, och fixa det nu, för fan. Sa att jag kunde komma upp och handla. Vad ska du köpa? Vad? Sprit. Jag behöver ingen sprit. Alltså, grejen är den att de sa att det var okej. Okay, komma... Hallå! Är du dum i huvud? Nej, ni behöver inte bli arga nu. Liksom. Det är helt okej, okay, sa de. Liksom. De har handlat av er förr, sa de. Vad fan vem, gör du här i min lägenhet? Vem du dum eller? Vad fan snackar de? Vem fan? Vilken jävla grönt? Det ligger på Värnhemstorget. Känner inte... Hur sa han ut? Jag vet inte vad de heter riktigt, men det är tre killar. Det är en lång med hår och skägg och de sa att jag kunde komma upp hit och handla sprit. Jag fick gå åt fel dörr. Det är dum. Jag slår sönder. Gå in i vår lägenhet, det är en dum i huvudet. Fattar du? Jag slår sönder lägenhet. Fattar du? Alltså ta det nu lugnt här. Vad vill du? För fan, jag slår sönder huvudet på dig. Vad fan, ta det lugnt! Jag fattar! Vi måste gå tillbaka till Dalaplan. Hela den här jävla vägen. Vadå mitt fel? Ni fick ju i alla fall era sprit. Ni ska fan vara glada ju. Fan, jag får bli ihjälslagen där uppe. De är inte kloka i huvudet. Åh, Dalaplan! Dalaplan! Äntligen! Kolla! Dalaplan! Kolla! Han har lurat oss! Vad fan ska du lura oss för?
papper och lura. Vad har du gjort? Det är fan ni som har lurat mig om någon. Sakta i backarna, vad fan säger du? Man ska göra en seriös dokumentär om Nobelvägen, kostar en jävla massa pengar, det är råfilm. Och så blir man antastad av bögar i pissar och tvingad upp till några jävla äckel och handlar svartsprit och jävla sunkiga husväggar och skit. Malmö är fan den äckligaste jävla stad jag har varit i. Och ni vet ju fan inget om Nobelvägen nu. Jag bränner ner hela jävla Malmö! Skövla upp hela jävla Nobelvägen! Nej, det är ingen speciell kamera. Jag kommer från en filmskola och vi tänkte göra en film om spelautomater, såna här Jack Vegas och så. För vi kände att de här maskinerna är så hemska för att man sitter framför dem och blir beroende och slösa på sina pengar och slösa bort sitt liv. Du vet, det var 19 år sedan då var jag också här och filmade. Då gick jag på sån där filmskola och så gjorde en film om Nobelvägen. Hände inte så mycket sen efter filmen blev skit. Men sen så blev det liksom att Malmö, den stan tar hand om mig liksom på något sätt. Liksom. Så hamnar jag här. Men du sa att det hände ingenting på filmskolan, men det hände ju ingenting när man sitter framför maskinen heller. Man bara slösar bort sitt liv ju. Käften, stockholmarjävel.